Ja men tjenare, välkomna till Japan, Tokyo, the land of the rising sun. Här är vi vid Shibuya Crossing som är ett väldigt känt övergångsställe som ni säkert sett i massa filmer. Vi kom hit för typ en timme sedan, klockan är 9 på morgonen. Flighten hit var kanon, flög med Scandinavian Airlines. Nej, det är inget betalt samarbete, det var bara så jävla bra flygning. Och vi har suttit på arslet nu då i cirka 12-15 timmar. Så nu känner vi att det är lite träsmak i röven. Vi ska ut och gå lite här och försöka dricka mycket kaffe, kanske någon bärs också. Vi är i Japan. Varför är jag här då? Jo, för att jag ska spela 3 spelningar med Michael Schenker. 2 i Tokyo, bland annat då på legendariska Budokan. Och 1 i Osaka. Så vi har en natt i Osaka. Sen ska vi tillbaka till Tokyo och sen ska vi spela in en musikvideo här också. Till min nya singel som släpps snart. Bakom kameran, vet du vem jag har med mig? Jag har med mig den här jävla dåren. Kolla på honom. Vad fan släppte de in honom i Japan, kan man ju undra. Ja, men de gjorde det. De bestämde sig för det den här gången. Men det är också den enda gången. Jag har ju varit här 2 gånger tidigare och spelat med Heat. Men det är fan ett av mina absoluta favoritställen i världen. Jag tycker det är så jävla ballt. Hej Erik! Och välkommen till Tokyo. Ibland bor man på en turnébuss, ibland bor man på 5-stjärniga hotell. Och då kan man ju känna sig, fan, vet ni vad? Jag ska vara helt ärlig, jag är en snubbe från Knivsta. Jag kan bo i ett tält. Men ibland så är det ju faktiskt lite kul när det blir lite det här glitter och glamour, förstår. Man märkte när man kom in i receptionen här att de står och bugar och välkomnar. Och man känner att det är lite så. Här Jakob, här ska jag ligga så här. Fast naken sen då. Ska du komma in här och bara råka gå in här när jag ligger så här. Så bara hoppsan. Här kommer jag att spendera en del tid tror jag. Vad fan. Men du skitigt direkt såklart i badkaret här. Ja. Så det går inte att dra för här då. Så du får väl se hela mig. Bra, jag är så jävla trött. Hur får man upp det här då Jakob? Okej. Yes. Good evening, Tokyo. Det här ska vi nog klara av, tror jag. Har vi fått blommor här också, eller? Mr. Erik Grönvall. We hope you have a pleasant stay with us. Men fan gillar inte det här. Det var ju väldigt trevligt att få bo här. Och Jakob, alltså, han bara glider med. Han bara glider med och ska få sova bredvid mig där. Yeah! Alltså, det kan ju inte bli bättre. Mitt största problem just nu, om ni blir lite förbannade nu, lite provocerade. För 4-5 år sedan, då var mina problem ganska mycket större. Då ville jag bli frisk. Nu är mitt största problem så här. Ska jag ta en powernap? Ska jag gå till spat? Eller ska vi gå och käka? Att det är mitt största problem just nu, det känns ganska behagligt. Och jag tycker fan att jag förtjänar det. Så är det. God morgon, Tokyo. Kolla in det här. Fan vad nice. Idag ska vi repa, som alla andra dagar. Jag gick och la mig tidigt igår, efter Jakes och min middag. Så tänkte jag bara, fan vad skönt det ska bli att sova lite. Då säger Jake så här, jag ska bara dra till Shinjuku, som är ett område här i Japan. Lite barer och sådär. Klockan 2:30 vaknar jag av att jag hör att någon testar den här bidén de har på toaletterna här. Man sitter på toan och så får man ett sprut. Jag ska visa hur toan ser ut. Nu är ett sprut i arslet och han visste inte om man skulle stänga av den. Så jag hörde så här. Satt han där. 2:30. Det här med avbruten sömn, det händer ganska ofta här av någon jävla anledning. Att gå på toaletten i Japan, det är lite av en upplevelse. Går man in så här. Kolla. Så bara öppnas den. Och sen sätter man sig här då, givetvis. Och då är toasätet redan varmt. Det är uppvärmt. Sverige gillar man ju inte att sätta sig på ett varmt toasäte. Men det gör man här. För att det är jävligt mysigt. Och då har du lite olika alternativ här. Här kan du välja en light flush. Det är typ som jag har hemma med de här 2 knapparna när man har skitit eller pissat. Sen så har du då... du har ju här, front. Kolla. Trycker du på den där... Då blir du spolad lite mer i framskärten skulle man kunna säga. Ja, det här blir du spolad i 2:an då. Här har du något tryck. Och ja just det är trycket på strålen. Här kan du välja tryck på strålen.
Och sen positioneringen tror jag. Så du kan nog justera, tror jag. Sen har du ju the ass blower här också då. Så du kan ju torka arslet efteråt. Alltså med luft då. Och sen så kan du välja pulsate. Ja, någonting mer där. Alltså så här ser i princip varje toalett ut i Japan. I replokalen, ute på restaurangen. Nu tror jag att den här framskärtsspolningen, det kan vara just att det är ett fint hotell. Annars brukar man bara kunna välja att man vill ha den bakre. Det var det Jake glömde i natt. Han glömde trycka på stopp. Så man trycker på den här och så tänker man att det ska bara vara liksom en liten squirt. Så här. Men man behöver trycka på stopp, för annars fortsätter den bara och Jake hittar inte stoppknappen. Så ja, här är i alla fall repan då. Så här ser det ut. Här har vi Mr. Tyson Schenker. Här är en tour manager, sitter och gör viktiga grejer. Very important stuff, very important person. Michael Foss. Good morning, sir. Working the Firebird. Och här inne repar vi. Finns kaffe, ja, vi kan ju kolla här, så här ser det ut här i alla fall. Lite mackor, lite japanskt godis. Kaffe, oerhört viktigt. Kanske det viktigaste vi har i replokalen. Det brukade vara bärs. Men nu för tiden så är det lite mer begränsat kanske. Alltså av egen vilja. Sen har vi ju kanske inte helt oväntat då, lite så här sushi-grejer. Här finns det cola, vatten och så vidare. Och här slänger man saker, där inne skiter man. Och här sitter teamet och jobbar hårt. Här inne repar vi. Nu håller de på och förbereder här. Så det kan vara lite högljutt, men så ska det vara. Morning! Jävla groove här. Så här står vi och går igenom setet. Nu har vi gjort det hittills 4 gånger. Kört igenom setet totalt 4 gånger och setet är 90 minuter. Ja, vi har repat varje dag sedan vi kom hit helt enkelt. Jag har ju kört setet med Michael på Europaturné, men vi har ju aldrig, det här bandet behöver ju lära känna varandra musikaliskt och personligen. För då blir det bättre show. Då kommer publiken stå där och tänka, fan vad kul de har på scenen och fan vad bra det låter. Förhoppningsvis, om vi gör vårt jobb. Det är väldigt många människor inblandade i produktionen. Bara här inne har vi ju kanske 15 pers som jobbar med att se till att allting funkar. Här har ni mina in-ear, här har jag lite låttexter. Insåg jag att jag hade alldeles för liten jävla text på det där. Jag kan ju inte stå här uppe och läsa det där, så det sker ju sådär. Men det är skönt mentalt att veta att okej, jag har texterna här om det skulle behövas. Här har jag skrivit en strategi till alla. Full attack, no mercy. Det är det vi kör på. Jag tror att ingen brydde sig, men jag brydde mig. Och det är väl det som spelar roll, eller hur? Så vi har 2 rep kvar. Och sen så har vi stora giget på Budokan och sen så ska vi till Osaka. Och sen ska vi spela in musikvideon. Så det här, dagarna bara går i ett här. Det är fan ingen jävla semester det här inte. Men också, man lider inte heller om man säger så. Här har vi min Gibson som de fixar hit. Jag har ju liksom lyckats få Gibson-spons då, på något sätt. Den här skulle må bra av lite nya strängar faktiskt. Vi börjar repa om 30 minuter, så nu lite kaffe, värma upp lite. Häng med mig när jag dricker kaffe. Jag känner att ni behöver vara med. Ja, jag skulle ta kaffe här och höll på att hälla upp. Så hörde jag ett skratt bakom mig. Varför har man hål i kopparna för? Förmodligen för att man ska göra så här på något sätt. Ja, skitsamma. Jag tar en sån här. Hörrni, nu ska vi repa. De kom tydligen upp här. De har kollat i studion på att vi filmade och så sa de att här får man inte filma. Nej, då gör vi inte det mer. Tackar vi för oss. Hej. Jake, kom hit. Ska jag visa dig någonting här inne? Kom. Nu är vi på första spelstället. NHK Hall Tokyo. Och det här är min lilla loge. Jag och Jakob har fått en egen loge idag. Det finns massa bandloger, Michael Schenker lite längre bort och så vidare. Och här har vi och så produktion och så turnéledare. Ja, nu ska jag värma upp och sen ska vi soundchecka och sen så... Precis, jag ska bara få lite ordning här. Jag har ju mina specialdesignade jackor av Jenny Sandersson som är
Kanon, jag älskar de här. Jag tänkte att jag skulle ha en ny inför Japan, men det fanns bara inte tid. Eller så här är det ju. Vi ska sluta säga att vi inte har tid. Jag försöker alltid tänka om och träna om min hjärna till att säga jag har inte prioriterat det. Efter den här resan, då ska jag prioritera att ta fram en till sån här cool jacka. Ja, så jag gör ordning lite, värmer upp inför soundcheck. Vi har lite så här meet and greet, folk som kommer och tittar på soundcheck som har köpt VIP-biljetter. Och sen så är det som vanligt, det är bara pace yourself. Ta det lugnt, vila, ladda inför gig och sen så. Jag lyssnar på Turbo Negro, City of Satan, men jag kan inte ha den på samtidigt för då blir det en jävla copyright chaps. Men den kan du lyssna på vid tillfälle. Det är lite så här. Nu kör vi. Och öppnade precis en kall öl. Nu är det 2 timmar till gig. Första giget i Tokyo. Nytt band. Nytt gäng. Ny upplevelse. Jonas är på väg. Min manager är på väg. Lugnet före stormen. Och sen är det bara att ta all kraft man har. All fucking kraft som finns i universum. Sätta det här. Och sen bära ut det till publiken och bara släppa lös det. Och så kommer den studsa tillbaka. Och så ger man den tillbaka. Det är som en energiboll som bara... Då är det ett bra gig. Och då spelar det fan ingen roll hur man sjunger. Vi kör på det. Hoppsa på det här är Jakob som talar. Hörrni, i nästa avsnitt så kommer Erik att spela på Japans mest legendariska arena, Budokan. Arenan har en kapacitet på hela 14 500 platser och alla plåtar är sålda. Det här vill ni ju bara inte missa. Vi ses nästa vecka, hörni. Tjingeling!